Åh, det kommer alltid öron att växa. Vad börjar man med, Felicia? Att markera och tvätta. Tvätta, markera. Hon har lärt sig. Hur mår ditt bröst idag, Felicia? Normalt. Ja. Jag skulle fråga mig först. Jag bara, hur är det? Felicia, Felicia och Felicia. Heter du också Felicia? Ja. Nej. Det är Felicia-laget. Fast jag heter Felicia. Och jag heter också Felicia i andra namn, om ni, inte, om ni vill veta vem jag brukar säga. Det är en massa Felicia här ju. Det är bara du som utanför. Felicia! Det är bara du som utanför. Vad heter du? Tindra. Tindra. Lindback. Lindback. Jag vet bäst. Du vet bäst. Bäst. Nej, det gör jag inte. Vänta, om det hoppas jag. Och så tar vi över solglasögonen. Hur är det? Tittar du här? Hon sa att jag skulle ha bak. Åh, jag ska gå ut med näsan och kolla hennes näsa. Är du nervös? Mm. Det är sant. Mm. Jag är sjukt nervös. Jag klarar inte smärtan. Jag klarar den nu. I can do this. Lean back. Lean back. Relax. Tack. Tack, tack. Vad skriver du? Bästa är ni är. Åh, oh, söt. Inte för alltid. Ingen nästa. Jag tar gärna uppifrån då. Så inte blir jag med. Ska jag ta den med tången om? Mm. Exakt. Inte sminka på den och täppa den här igen, borna. Nej, jag sminkar aldrig mig. Okej okay. Det var inget Felicia. Nej. Felicia, 1, 2, 3. Det kommer gå bra. Nästa gång blir det bröstvårtan. Ja, båda. Visst, ska du? Mm. Okej, okay, kom ihåg detta ansiktet. Nästa gång kommer hon ska göra bröstvårtan. Visst? Det här är en impuls, Tragus. Annars in i näsan. Så, klar du galant. Så bara dra igenom plast lite till. Skrattar ni nu? Felicia, du är inte snäll på att skratta. Visst var det kul? Det var skitroligt, verkligen. Jätteroligt. Han är också kul. Felicia. Kolla så fin. Blir det fint? Ja. Mm. Jag gillar din tattoo här också. Vad har du för tattoo? Jag har inte. Du har samma som mig! Är det sant? Nej, det är sant. Felicia och Felicia. Kolla. Åh oh, nej, den är lika blek också. Ja, det är väl 15. Ja. Oh my God. Nej, jag gjorde 10 år sedan. Mm. Du har skitlänge sedan jag gjorde min. Du också 15 år för 10 år sedan. Var du? Du? Ja. Oh my God, jag är mogen kvinna. Okej. Jag ska säga något annat, sväng där väggen. Blir man mogen i frågan? Ja, det blir man. När men då? Om man tappar barnasinnet så kan man gå lägga sig i graven. Mm, det är sant. Det är faktiskt jag som har lite problem med den här. Det ska vara spännande. Färdig? Ja, jag kan också ha problem ibland. Kan du? Mashallah! Jag får inte komma in på your piercing. Hon är katt i glassen. Okej, hur kändes det från 1-10? 5. Ja. Det är inte så farligt. Jag är känslig också. Hon är känslig. Okej, okay, vi får se nu då. Ja. Jättefint. Okej. Okay. Var det bra att vi hade öppet till 7 idag? Ja. Mm. Jag tänkte bara fråga. Ja, det blir jättegulligt. Nästa gång är det på en sportan. Nästa gång. Du har 2. Eller bara 1.